Beslutet ska enligt riksdagsordningen fattas genom omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till yrkandet. Rösta nej för avslag på yrkandet. Om minst 175 av riksdagens ledamöter röstar ja har kammaren bifallit yrkandet om misstroendeförklaring. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för bifall till yrkandet om misstroendeförklaring. Nej för avslag på detta yrkande. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. 174 ja, 97 nej, 70 avstår. Jag konstaterar att kammaren har avslagit yrkandet om misstroendeförklaring mot justitie- och inrikesministern.